och välkomna till It Takes Two. Tjena, tjena, tittarna. Vad trevligt att ni kommer och tittar. Vi ska åka skriller idag. Ja, det är bara att hoppa på här då. Så kan vi boosta. Och jäklar, vi är piruettade. Som en prinsessa. Ja, så jävla snabbt, kolla. Jag är som Sonic, med armarna. Ja, du Sonicar. Ja, jag jäklar, Sonicar. Spamma X. Det såg skit. Ja, det var det jag gjorde. Det ser skitdumt ut. Du är också Sonic med armarna. Ja. Och jäklar, bara... Magen före här. Ja, rätt på isen. Ja, det lär ju göra jätteont. In i en gråt här. Undrar vart vi ska nu då? Ja. Gör det någon skillnad att spamma? Jag provade aldrig hålla in, jag spammade bara. Och inte den. Den du tyr, bytte. Ice, bytte! Ja, vad hette han? Herr Ober. Herr Ober, ja! Ice, bytte! Så får han en istapp i sin drink. Ja, tyckte han var skitkul. Ja. Ja, vad är det som är här? De här filmerna är, liksom, det är dokumentärer av verkligheten bara. Ja, det är det. Det är helt klart dokumentärer. Ja. Ah, ska vi rädda den här byn nu? Mm. Ja, men du kan vara död. Vi ska elda upp dig i slutet, bara så du vet. Ja, papper för papper. Ja. Magnets don't melt ice. Exactly. But the bells in this town. Ah, ska vi plinga med den där? Så allting spräcks. Break the ice and get your prize. Och det är pappret kanske? Ja. Det ser ju inte jättelångt bort, men det är säkert jättelångt bort. Det är nog många, många steg. Ja, det tror jag. Så det förra delen vi var på var ju en typ en timme som sagt. Ja. Det här också kan vara en timme kanske, och en timme för nästa papper. Det såg ut som en snöpilvipp det här, men det var inte det. Jag vill hoppa sönder den där. Det är någon snögubb med jättelång näsa. Näsa. I ansiktet hade han näsa, ja. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Här var det något. Jag kommer. Ja, oh, titta där. Den är blå. Den ska jag dra på. För du puttar. Är det, lyfter upp den här grejen då? Det gjorde du. Det gjorde jag. Men jag drar den bak det här. Och så kan du hoppa upp där. Och sen ska jag krossa dig! Och sen ska jag hoppa upp uppe på den kanske? Ja, det är nog bra idé. Kanske. Eller? Nej. Nej. Jo, jag ska dra i den här så ska du hoppa på väggen. Det ska jag nog kanske. Och så får jag följa... Alltså, till höger först. Och så får jag liksom... Försöka följa med här på något vis. Sådär, jag titta! Wee! It takes two! Då måste jag upp också. Du klarar dig själv. Wow! Det gjorde jag faktiskt. Break the ice to get your prize. Så lätt kan det ju inte vara. Och nej, han lever. Jaha, nej, det är en minion. Det var inte en snö... Eller jo, det var en snögubbe. Men det var en snögubbe med kläder. Ja. Och de som bodde där. Alla figurer som låter så där, de är äckliga. Ja, men då går vi öppna dörren här nere, ser du? Du flög ner som en elva. Ja, eller en tolva. Rolig snubbe. Åh. Det här stället var lite större. Ja, det är lejon där. Eller björnar kanske då. Islejon. Slejon. Ja, där är det ju markör i alla fall. Vi har tre markörer som vi ska plinga på, ja. Så det är bara att börja med dem. Och hopp. Åh, där. Fan. Failade på första. Jag kutar. Vi får nog hoppa ner här kanske då. Frågan... Ja, nej, men det kan... Ska jag ta en annan då? Ja, så kanske man kan göra. Eftersom man kan plinga på två, ja. Det är sant. Så gör vi såklart. Det är ju fullt möjligt att det faktiskt fungerar. De är jätteisiga här. Det är easy.
Ja, det finns två magneter på varje ställe så man kan klara det. Ah. Så man spelar ingen roll vilken man tar då. Mm. What is this? Oh, här ska jag faktiskt använda dig. Aha! Då... Så det var ju inte så bra. Kommer jag bort till dig då? Ska vi se vart du för du ska skjuta iväg dig med den där då. Gissa på. Eller ska det... Ska jag göra det? Nej. Jo, vänta nu. Ja, nej, jag skulle inte ha dig förresten. Jag kunde skjuta med den här. Ja, du skjuter saker. Jag ska se vad jag kan skjuta för någonting. Ja. Ska skjuta... Det här gick det inte längre. Aha. Ska jag skjuta den där gubben där uppe? Ja, du skjuter en sån här platta. Ja. Kan du sätta fast den någonstans kanske? Ja, det är det jag tänker också. Och så ska jag liksom... Typ där det är gult. Och så ska jag åka till den. Är det gult någonstans? Ja, på väggen var det gult. Kan jag sätta fler sådana? Når du ens den där? Ja, de glider ner. Men... Det jag tänker också vart jag ska... Jag måste hoppa upp dit först, ja. Okej, okay, så jag får... Frågan är om jag ska komma dit i alla fall. Ja, det är kanske du som ska skjuta ut de där jävlarna, ja. Och så hoppar du emellan. Ah, hoppa ner! Undrar hur fan du kom dit då? Det var den högra. Jag går mot min plupp bara. Men jag... Det är bara ett stort stup här. Ja, precis. Hoppa ner där till vänster. Här! Then you just... yes, then you go over the bro. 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 Hej! Så där fick jag inte hålla på med. Ska vi se det här? Här känns fast det som att... Fast du kan ju ändå inte styra den här, utan det är ju... Det är du som attraherar dem, ja. Just det, för du har blå. Det är ju röda grejer jag skjuter iväg, ja. Just det. Ja, jag dras till röd. Ja, exakt. Då får du dra röda. Till dig till den där. Ja, men då hänger jag med. Då är hänger jag med. Då är. Wee! Ja. Big shit. Här uppe behöver jag ha en. Så jag kommer ja, men då kan här. Du få. Då kan typ, du få en här, ser du. Typ längst upp. Ta där och... Ja, du vill, ja just det. Man kanske kan... Coolt! Så fan, det där var inte jättelätt. Nej. Då kör jag alltid högst upp här. Ja. You go, man! Ja. Kom igen! Här klarar du. Här klarar du, ser du. Åh! Yeah, boy! Och nu behöver du en... Jo, du behöver en till. Ja. Jag ska över... Åh, det här långa. Ja, men jag skjuter hela tiden här uppe. Ja. Det kommer gå. Jag fattar inte riktigt hur man kommer från den ena till den andra, så jag trycker lite på måfå här bara. Ja, jag tror det är bra. Det funkar ju. Ja, jo, det gör det ju. Jag är över nu. Ja. Ja. Nu ska du bara glida där. Och sen kan du plinga. Wee! Och så... Yeah, boy! Så där ja! Fan vad nice! Oj, det var smutt. Vad är... Ugglor! Ugglisar. Jag trodde det var en flygplan som skulle attackera oss. Ja. Mm-hmm. Tar vi... Ah, jag kan rida på dem! Ja, men... Jag ska hoppa ner istället för det var mycket roligare till. Ja, ja. Wow, men... This place has great energy. Är det för att komma tillbaka till mitten bara? Ja. Extract. Åh, ta den! Nej, fel knapp! Jag flyger asmycket här. Ja, jag ramlar ner. Jag tänkte om den tar mig till nästa ställe. Ja, det var det jag tänkte att den skulle göra, men sen ramlar jag ner istället. Rätt upp där vore ju astrevligt faktiskt om den tog mig. Ja. Ja, det hade det ju varit. Ah, nej, jag hade nästan dit! Vi är typ på samma ställe, va? Ja. Jag ska dra i... Ska se, där är du, ja. Let's see if the old hand still got it. Oh, I'm gonna get ya. Ja, jag vet inte. Ja, du gick, jag kommer till dig. Ja. Jaha, vi gick inte tillsammans. Nej, men det är lugnt, sir. Jag hittar, vet du. Jag tror inte att det var meningen att jag skulle komma hit själv faktiskt, men det gick. Nej, vi ska nog vara på samma ställe bara två. Här har någonting i mitten vi ska ta sen. Ja, sista vall, tror jag. Precis, det är nog någonting vi ska öppna upp där. Ja. Vad är det? Det är Mario! Ja, det är det.
Alltså rött skal, det är inte farligt. Det blåa, det ska man akta sig för. Ja, det är ju målsökande. Kan du göra så att det kommer en blå här uppåt kanske? Jag kan dra... Åh, oh, jag hinner inte med! Åh, jävlar vad du... Nu. Så, oh. Där va. Så där ja. Det gick så snabbt. Ja, det gick jättesnabbt. Vad är det här då? Jag gör samma sak nu. Ja, det gör jag. Aha, okej, okay, okej, okay, ja. I'm fast. Så där. Oh. Och sen snurrar jag vidare. Ska jag inte upp eller? Jo, men du måste ha den andra färgen. Ja, just det, just det. Ja, men då går jag här. Då. Har jag en hund som drömmer i ryggen på mig? Jag vet inte om det hörs något. Den drömmer i ryggen. Ja, men hon ligger ah, i ryggen på och mig. Åh, kiss! Ska jag kissa? Åh, kiss! Så där. Ja, ah, då klonkar jag här då. Ja. Men klonka då. Ja, det var lite så. Det var inte jättelätt. Nej. Var det bara strikt logical. Nu ska vi åka Parisjul. Ja. Prusjul. Parisjul. Ja, man fiskar här. Det var ju måste ju frysa. Det är kulception. Det var en kula i kulan. Mm. Hatar när det händer. Ja. Det är lite jobbigt faktiskt. Ska där är det ju. Jag gittar till den då. Ja. Vi kan åka så här. Ja. Åh jävlar. Åh jävlar. Splattad. Ska man typ. Jag drar den baklänges till den. Ja. Men ska jag hålla i. Nej, jag måste åka åt andra hållet. Ja. Det kan jag inte göra. Åh jävlar. Jo nu. Nu jävlar. Kör. Åka åt samma håll nu. Ja, det gör vi. Är vi snälla mot dem nu? Ja, nu har de jättekul. Hur fick vi i världen sådär jättesnabbt? Tror jag drog och släppte typ. Ja, det var något sånt. Ja, där är du. Oh. Jag vet inte riktigt vad. Nej, jag vet inte jag heller. Vi tar Paris-julen bara. Ja, det tror jag. Åh, jävlar! Om du snurrar där då. Och så tar tag i en sån här. Så... Nej, de där kan vi inte fastna i, nej. Ska du sitta i den där? Ja, det kanske jag ska göra, ja. Och så tar en ledig vagn här. Men jag håller i här nu. Ja, jag tar den här vagnen här. Ja. Så. Snöja! Jag tror den snurrar av sig själv, men jag kan ju hjälpa till lite. Alltså där tänkte. Och så kan jag hoppa över. Och så kan jag göra samma sak. Kanske. Nej, jag når inte. Vi fan vad de snurrar. Stackars tjatar som sitter i den där. Ja. Ja, man kunde glida ner här. Men du kan ju komma upp här i alla fall. Det här är mest bara för lek, tror jag. Ja, det är det nog. Men vart... Ja, där borta är ju ikonen, men vi var ju inte ens nära. Vad är det här? Jag fick en jävla snökanon. Jag hittade också en sån här snöhög förut. Jag tror man ska kasta på varandra. Kan sikta på någon och kasta sig bara, oh sorry! Vad fan gör jag? Jag dog! Du bara ligger och chillar där. Ja, vi får lägga det också, kanske blir någon sekvens då. Oj! Oj! I deserve this. Ja, ja. Här är du. Någonstans. Ah, du ligger jättekonstigt. Ja, det gör jag! Fan, vad nice vi har det här ändå. Det är lite kallt, men... Ja! Love these chairs. När du la dig i den här, då la du inte alls som jag gjorde, gissar på. Utan det här är min sovställning, liksom. Ja, det är det. Jag låg ju på rygg. Ja. Ah, ska vi kasta snöboll på varann? Oh, nej, jag kan inte... Jag får inte... Jo, där. Aj, då! Aj! Jävla auto-aim-gubbe! Aj! Aj! Aj då! Aj då, tog slut där då! Aj då! Aj då! Fan vad du suttar på mig då! Här uppe! Det är sönder snögubbarna. Såna här? Nej. Då jävlar! Vad har du den var? Det var is. Där är tornet. Okay. Här är någonting vi ska göra. Yes, den där precis. Så drar den hit och så hoppar jag upp här då. Nej, det var sne! Titta, den är jättesne! Ja, det var det. Så ja. Så.
Ska jag vända runt den här då? Eller? För jag hinner inte dra det. Eller hinner jag då? Så den tillväg där. Ja, det är den jag ska till kanske. Om du hoppar upp högt och sen sitter fast där. Oj. Ja. Så högt upp som möjligt på den där. Okej. Okay. Nej, inte på den. Inte på den. Ja, den här. Ja, så ska jag. Jag det är såklart, ja. Nej! Åh! Oh! Vinkjävel! Vinkelslips! Äckel. Så. Och så upp på den där. Och sen studs upp. Men, och vänta, sen dit. Ah, du ska, ja, ah, var kvar där. Rör ja, du ska... Du ska ge så, ja. Du ska upp i tornet här. Ho, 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 ho! Så! Jävlar, ska vi klinga klocka och få det tredje pappret, du? Ja, kan vi hoppas. Nu blir det islossning här. Mm. Vad gör den där med näsan? Åh! Den där blir okej. En halfpipe. Nu är det öppet! Mm. Nu drar vi dit och snurrar på den här då. Den har hissen härifrån känns det som. Det finns nog massa grejer att leka med här, men jag känner inte att jag orkar det. Nej! Nu är det någon markör där. Hey, May! It looks like that gondola lift is working. Hurry! Gondola lift! Är det små tranor? Tranor? Det var här jag åkte förut. Nej du, jag kommer här vet du. Vi måste koopa tillsammans. Det tar två. Ja det gör det, det tar två. Nu åker vi någonstans. Ja. Nu åker vi någonstans. Ja. Vart tar den här vägen? Upp på berget där, längst upp på berget. We made it. Yeah, my ears are still ringing. Fint. Ja. Ja, det var det. You too. Jag kan inte hoppa nu. Vad? Det här går lite grann bara. You told me you got my gifts before we got here. Vilken joggingstil. You could have told me. I'm gonna get you! Ja, så jätteotrevligt. Gäller ju att hålla värmen när man åker så här på vintern. Ja. Vad trött du är. Jag vet inte vad jag höll på med. Nej. Det ser ut som att du är på skärpa. Man kan inte hoppa här inne. Säl! Säl-tavern! Säl-tavern! Är det en säl här inne? Det hoppas jag verkligen till diskokul då. Det är bar! Du, vi måste ta en drink. Ja, ah, det måste har de Manhattan? Oj. Hey. Så fick man inte göra. Nej, det var en vägg där. Yeah, this is more like it. Alltså. Vi har... Åh, där vill jag. This one fits me perfectly. Okej. Vad hittar du för hatt? Ja. Och jäklar vilken hatt du fick. Var du med när vi var på isbadet med Mojang förresten i Stockholm? Ja, ah, ja. Ah, ah. Oj, det här. Det är lite samma känsla. Exakt samma. Ja, det är väl identiskt. Ja, du... Glider du, eller? Nej, jag springer. Här står det någon och hula-hular. Kolla. Ja, det gör han. Honk-honk-honk-honk-honk-honk. Jag står med ansikte mot här. Du är jätteliten i jämförelse. Ja, och jag står med ansikte mitt emot här och bara tittar ja, det, på härligheten. Det känns lite otrevligt. Ska vi rejsa? Nu ska vi rejsa! Speed! Oh, yeah. I feel the need! Ah! For speed! Nej, du är i toppen, så! Flytta på den, gubbjävel! Jag är toppen! Nej! Ja, det är en boost här! You get boost power! Men för helvete, vi är precis med varann! Här var coolt. Det var fränt faktiskt. Oskapligt. Ja, det här var lite coolt. Wow! Oj då, oj då. Oj då. Fick du boosten på väggen där? Ja. Men det fick inte jag. Oj. Nu känns det inte som co-op riktigt här. Nej, nu är det deluxe. Blood Mary allvar. Ja. Ah, vilken äcklig fisk! En valmun. Nej, men fy fan vad blodigt det var. Nu är vi i Norge här. Ja. Det är valjakt. Ja.
Trycker du också framåt? Ja. Eller om det är en vana, tror inte de behöver. Nej. Men det känns bra. Ja. Men fan, man kan boosta i en valkäke. Ja, det är märkligt. Wow, där kom ut ur röven. Nu är vi uppe snart vid tornet. Wow! Det är mycket fallande i det här spelet. Ja, det är det. Det var lite det jag föll för. Ja. Kan jag knappa in på det? Jag tror inte det. Nej. Nej, om jag missar en boost, du får nästa. Ja, för du tog en boost där som inte jag fick. Vinner du lite där över mig, kan man säga. Ja, det var helt meningen. Ja, ja, det tror jag på. Vinde. Ja. Vindugde. Vad är det här då? Nu kan vi ju knappast vara uppe på berget längre. Oj. The lighthouse will take you to the top of the mountain. Just follow its light. Ah. Oh. Sometimes. Oh. Vilket tropiskt vatten då. Det var. Ja. Det var inte alls svinkallt där. Ja. Under vattens. That looks chilly. I don't do well in cold water. Nej, jag kan tänka mig det. Kan vi få lite pillevipp? Ja, jag tror det. Men alltså, det här, den här isbanan var ju lite större än än bara de där tornen. Det var det faktiskt. Så nu ska vi till det här sista tornet som är det där, va? Eller ska vi upp dit kanske? Jag tror vi ska dit, va? Och inte till fyren. Vänta, vart var det där? För den fyra, ja, och sen är det det där tornet. Vi ska tända fyren, tror jag, och sen ska den visa oss hur vi kommer dit. Du ser, från fyren så ska vi åka linan där, upp bakom berget. Ja, ja, precis, den där bron där. Ja. Det tror jag att vi får ta nästa gång, faktiskt. Ja, det var väldigt scenery det här, faktiskt. Ja, det var det. Det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp, och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras imorgon! Hej, hej! Hej då!